I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniffer94 tillbaka och idag så kör vi lite Battlefield 4. Jag pangar sönder med Famas, jag håller på att skaffa alla attachments till alla attachments på Battlefield. Alla vapen, alla ska ha alla attachments. Det är oerhört viktigt för mig, det är ett mål jag har i alla Battlefield och i alla COD dessutom. Förutom att Ghost är alldeles för dåligt spel så man kan inte spela det. Men bortsett från det liksom så är B4 liksom mitt hem i så fall. Och jag håller på och kör hur mycket som helst. Det är så jävla roligt att hålla på och lära sig de här nya vapnen och vad som gör dem bra. Jag menar, Famasen är inte särskilt lätt, det ska jag inte säga. Det här var ett bra gameplay verkligen. Jag doglat typ 6 gånger eller någonting, vilket är ganska bra, för det här är väldigt close quarters. Jag kör Chain Link då, det är den nya expansion game-moden då. Typ som Conquest fast går lite fortare. Typ som Domination då, typ ungefär. Men bortsett från det, det är inte det vi ska snacka om idag, utan vi ska snacka om Monster Cat. Som ni hör i bakgrunden så är det här den första Monster Cat-låten som någonsin släpptes på YouTube. Det var under den första veckan som Monster Cat hade sin release. Det var då jag subscribade, vilket var den 4 juli. Det var lite roligt hur jag hittade Monster Cat från första början, utan det var att jag bara sökte på dubstep. Jag ville verkligen lära mig att lyssna på den musiken liksom. Många har sagt att det är bra liksom. Jag gillade liksom hardstyle och sådär. Men det är riktigt jävla coolt att se dess utveckling. Och anledningen till att jag gör en Monster Cat-video just nu, det är för att de fyller fucking 3 år. De har funnits i 3 år och det har varit väldigt framgångsrika. Och de håller fortfarande sin egna niche. Om ni förstår vad jag menar, de har fortfarande sin stil. När de släpper sina låtar, att de tar in folk och ger dem en chans och... Nej, alltså... Det är jävla coolt alltså. Under det här året... Ursäkta mig. Under det här året så har Monster släppt många nya genrer. Som Glitch Hop, Nu Disco, Future Bass. Det är de tre genrerna som har släppts på Monster som har blivit fresh, nya. Där de har lagt in... specifika artister som ska göra sån musik. Såklart kan artisterna välja att göra annat också, men de är liksom grunden. Det var därför i min måndagsvlogg där så faktiskt hade jag en låt som var den första Future Bass-låten på Monster Cat, för att den var faktiskt jävligt jävligt bra. Visst, alla låtar på Monster Cat matchar inte mig längre. Det finns många låtar som släpps där som jag tycker är väldigt med den här har inget gött liksom i sig. Det finns ingenting som lockar mig direkt. Men när det väl händer att en artist jag gillar släpper en låt som Tristan till exempel. Jag saknar även Efixa, han är en riktigt grym artist som, det är Efixa nu som kör den här låten då, som är nu då. Och han saknar jag. Han slutar på Monster Cat tyvärr. Jag vet inte anledningen varför, men det är många som säger att han kanske kommer att komma tillbaka en vacker dag. Men det var bara så. Nej, det finns såklart många bra artister och det finns någonting där för alla. Det är därför jag rekommenderar att gillar ni liksom elektronisk musik, eller kanske gillar ni inte alls elektronisk musik, liksom ge den en chans. För subscribe till Monster Cat, för det är där ni kommer hitta eran källa för ny och grym musik. Väldigt fresh, väldigt nice, välgjort för den delen. Så att det är bara att liksom prenumerera och hålla sig up to date liksom. Det är en bra kanal, det finns en anledning till att jag länkar i varje description. Jag är liksom inte dum. Jag älskar Monster Cat med hela mitt hjärta. Jag kommer att tatuera in deras symbol i min underarm. Eller på min underarm, inte i. Det blir svårt att tatuera på kött, på blod bara. Men alltså, jag kommer att bli en riktig del av Monster Cat. Jag ska ha deras symbol och så enkelt är det. För jag har följt dem ända sedan start, vilket är 3 år sedan. Så yes, hur länge har ni följt Monster Cat och vad har ni för favoritlåtar och sådär? Det har varit jävligt roligt att veta. Vilken är er favoritgenre och så? Skriv, håll en diskussion i kommentarsfältet så jag får läsa. Det är jävligt roligt. Lämna också en like. Och bara för kul liksom. Så hörs vi i min nästa video. Så yes, ni får så gött. Hej då! Dead Basement.